På Högskolan Kristianstad har vi funktionen HKR-betyg som gör att du som är bedömande lärare kan skicka de omdömen du satt i Canvas direkt till LADOC. Examinator ska sedan attestera betygen i LADOC precis som vanligt. För att det ska fungera så är det några saker som måste vara uppfyllda. Det måste finnas en uppgift i Canvas som direkt motsvarar en modul i LADOC. Det vill säga en uppgift som direkt motsvarar ett av de delprov som definieras i kursplanen. Den måste inte heta exakt likadant, för du matchar när du för över. Men det får ju såklart inte finnas något utrymme för missförstånd. Bedömningsskalan i Canvas måste matcha bedömningsskalan i LADOC. Alltså, står det i kursplanen att delprovet ska bedömas med U till VG, så måste det vara inställt så i Canvas. Du måste ha behörighet att rapportera delprovet i LADOC. Och om du inte har behörighet så vänder du dig till avdelningen för utbildningsstöd. Om allt det här stämmer, då ska det gå snabbt och smidigt. Först av allt så kontrollerar jag så att det stämmer i Canvas. Alla är inte bedömda ännu, men det gör ingenting. Det går att göra en ny överföring senare, eller bara lägga in de som kommer senare manuellt i LADOC. Det viktiga är att kontrollera att rätt betygsskala är vald. Och det gör jag genom att klicka på redigera och titta på inställningarna för bedömning. Den är inställd på UG, vilket stämmer med kursplanen, så det här är jättebra. Hur många poäng som är satt spelar ingen roll, för de används inte direkt av överföringen. Jag brukar ändå sätta minst ett poäng på uppgifter, för det underlättar i andra lägen. Men allt ser okej ut, så då är det bara att avsluta redigeringen och gå till HKR-betyg. Högst upp kommer en varning om att det inte fungerar i Safari för Mac. Använder du någon annan webbläsare så kan du bara strunta i den varningen. Och om du klickar på det här frågetecknet så får du en steg-för-steg-instruktion som går att skriva ut om du vill ha ett extra stöd bredvid dig. Här ska kurskoden automatiskt vara ifylld. Kontrollera så att det stämmer. Om det är en samläsningskurs med flera kurskoder behöver du göra en överföring för varje kurskod. Och sen kommer det viktiga, matchningen. Och jag tycker det blir tydligast att börja med att välja rätt delprov i rutan för modul för LADOC. Därefter letar jag i listan för uppgift i Canvas. Det gör ingenting att det finns en massa andra uppgifter. Jag behöver bara hitta och välja den som matchar perfekt. Nu jobbar tjänsten en liten stund. Och sen kommer den att hitta alla studenter och visa bedömningen för de som är bedömda. Som examinationsdatum sätts automatiskt det som var sista inlämningsdag för uppgiften. Och om det behöver ändras så går det att göra med knapparna ovanför listan. Men om allting ser bra ut, då klickar jag på markera alla. Då markeras de som har fått en bedömning hämtad från Canvas. Och skulle det nu vara någon vars bedömning inte ska skickas ännu så kan jag bara ta bort bocken för den personen. Och sen klickar jag på klarmarkera. Då kommer det upp en ruta med uppgift om vem som är inlagd som examinator. Och jag kan bocka för att examinator ska få en avisering om att det finns nya betyg inlagda. Och sen klickar jag på klarmarkera, markerade rader. Och nu är det klart. Jag får upp en sista ruta som bara är en bekräftelse på vad som är gjort och den är bara att stänga. Och i listan är det nu markerat för var och en vilket betyg som är skickat till LADOC och vilken statusen är där. Och där var det färdigt. Det är inget mer som behöver sparas utan jag kan bara gå tillbaka till kursen genom att klicka på startsida. Och som jag sa i början, examinator attesterar betygen i LADOC precis som vanligt.